Det är folk i village. Han drar upp på berget. Jag säger hon. Det är bagels. Kör du då? Då? Vad sa du? Vi kör på detta då. Ja, de får väl komma ner i så fall. Inget roligt att stå där och skjuta på honom. Eller ska vi springa? Alltså det är inte bra att springa upp här. Jag tror inte det är någon idé att löpa upp då. Löpa upp då tror jag inte är bra då. Nej. Nej, de är minst tre. Vi kör eller? Vi kör rätt då. Ja. Full plate då. Harry. Du dodgar min. Va? Heal. Jag kan komma. Yes. Ja, vi kommer. Vi måste bort härifrån. Inte in i village bara. Nej, men över ån. Mm. Fortsätt söka, fortsätt söka. Slåss precis på andra sidan ån där. Kommer upp till ytan. Tackar, tackar, tackar. Jag har använt min sacrifice. Då tar vi bagels. Samma bagels. Han är... Han är... Han är disabled. Steps här hos mig. De är tre på mig nu. Jag ska hela kameran först. Sagt för dig. Lucas och Seb. Where you full play? Jag kör på steps. A fucking stoic defense för hela jävla högen. Steps är på en pila. Steps. Jag ligger på bägge. Steps nära. Ja. Om resten han är då allvarlig. Jag kommer tillbaka till er. Har inte du gankat? Nej, men de hade ju rest, de hade pre-restat. Mm. Ligg på bägge. Det är disabled. Det är disabled. Jag tar med mig Damien. Kan du crossfilla mig i kameran? Bra det sen, helvete. Den gången sacrifice. Efteråt. Sabla bagels igen. Misson. Men du buffar där nu, på halv. Depps nära. Skankad. Nej, jag failar inte, förlåt. Jag kommer nog få en gank i vattnet. Den där killens rygg. Ja, vi kör på annan pion. Jag har delat en i vattnet. Han är gankad. Jag hoppar på pionken. Jag är lugn, jag är lugn. Ja, men jag behövde hjälp. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. De drar nu. De försöker resta upp, säger de. Steps är låg. Kom upp, är din rygg. En pil, typ. Det är en gång sagt på dig. Du får din statsbox. Eller... Steps fortfarande är låg. Fucking... Ligger på Grimblade. Det är en i ryggen. Han är jag blev salvad. Jag har en hos mig. Jag hjälper dig, kameran. Jag hjälper honom. Han är disabled. Bägge är död. Ja. Tackar död, död. Du är med likhammer.
Inga kvar? Jävlar vad Bengt blev ägd i min liv alltså.